Tau to na gruva ni Sydafrika är en guldgruva som är 3900 meter djup. Grafen visar gruvhissens läge vid en färd ner i gruvan. Y är antalet meter i förhållande till markytan vid tiden 10 sekunder. Jag skulle gå till den här då, så att vi kan göra först A och B. Som ni ser grafen där då, vilken hastighet har hissen? Hur lång tid tar det för hissen att färdas från marknivå till botten? Hastigheten är detsamma hela tiden, hela färden. För att kunna räkna allt den här, eller kunna svara på den här, jag gör funktion på den här direkt. Så vi tar den här punkten och vi tar den här punkten. Okej, därför de är exakta. Så har vi 5 och negativ 200. Och sen har vi 25 och negativ 500 meter då. Så har vi K. Har vi negativ 500. Subtra med negativ 200. Genom 25 subtra med 5. Så har vi negativ 300. Genom 20. Då har vi negativ 15 med 15. K är 15. Negativ 15. Nu ska vi ta negativ 200. Vi ska ha y är lika med kx plus n. Plus n. Negativ 200 är lika med negativ 15 multiplicera med 5. Addera med n. Så negativ 200 är lika med negativ 75. Addera plus n då. Addera vi båda led med 75. Så får vi m är lika med negativ 125. Så nu har jag vår funktion för den här är y är lika med negativ 15x subtraherar med 125. Eller jag kan kanske skriva tid då, därför vi pratar om tiden. Subtraherar med 125. Nu är jag beredd att räkna för A. Vilken hastighet har hissen? Då har vi den ändrar lutningen. Är ju negativ 15 på grund av du är under markytan. Men hastigheten är hela tiden i positiv bemärkelse. Så har vi 15 meter per sekund. Hur lång tid tar det för hissen att färdas från marknivå? Här är det marknivå här. Det betyder från den punkten till botten. Och botten är ju 3900 meter. Om hastigheten är detsamma hela färden. Så ska vi titta då. Först vi måste leta efter den tiden här. T vet vi inte när y är lika med 0. Så vi kan använda vår funktion så har vi 0 är lika med negativ 15 t subtraherar med 125. Och där har vi både led med 15 t. Då har vi positiv 15 t är lika med 125. Negativ alltså. Dividera med 15. Dividera med 15. Om vi förkortar det med 5 så har vi negativ 25 genom 3. Så den här punkten här är negativ 25 genom 3 och 0. Nu ska vi räkna på den andra då. Då har vi t när y är negativ 3900. Därför att vi har under markytan så. Negativ 3900 är lika med negativ 15 t. Så 325.
Ja, där har vi båda lugna. 125. Så har vi negativ 3900. Addera med 125. Så har vi negativ 375. Är lika med negativ 15t. Dividera med negativ 15. Så vår t är, om vi dividerar båda med 15 så får vi också 3 här. Nej, med 5 menade jag. Så om vi dividerar 375 med 5. Jag gör så här. Dividera med 5. Så får vi negativ 755. Nej, positiv blir det. Därför vi har två negativa. Sekunder alltså. Vi pratar om sekunder här, vi pratar om sekunder här. Så, hur lång tid det tar? Så vi tar från marknivå till djupet. Då så har vi 755 genom 3. Och sen subtraherar med negativ 25. Genom 3. Så har vi 780 genom 3. Så får vi 200. Och sen får vi 18 där. 260 sekunder. Och 260 sekunder i minuter är genom 60. Så vet vi att det är 240. Genom 60. Addera med 20 genom 60. Så har vi 4 minuter och 20 sekunder. Ni kunde skriva 260 sekunder, men nej, den har inte sagt att vi ska skriva i minuter. Jag vill bara skriva på grund av den som de har i facit. Okej. Nu. Vi ska bara skriva här igen. Y är lika med negativ 15t. Subtraherar med 125. Det är de är viktigast. Okej, se nu då. På vilken nivå är hissen vid t är lika med 0? Så har vi y är lika med negativ 15. Multiplicera med 0. Subtraherar med 125. Så har vi 125 meter under ytan då. Markytan. Okej. Eller ni kan skriva naturligtvis negativ 125 meter. Men om ni skriver 125 meter under ytan eller markytan. Det går bra också. Skriv en funktion till grafen. Det har vi gjort redan. Y är lika med negativ 15t. Så tar jag med 125. Bestäm funktionens definitionsmängd och värdemängd. Så vi har t är från den punkten. Vad sa vi innan? Det är negativ 25 tredjedelar. Jag ska bara titta om det är den som vi har gjort. Där. Nu ska vi titta. Och sen vi också tittade på. När det är 3900 då, det är ju 755 genom 3. 755 genom 3. Vill man använda den som de har använt i boken, alltså negativ 8. Och 252, det är okej också. Men jag använder den här exakta värden då. Då är det 0. Och sen negativ 3900. Det är tvärtom. Därför det är 3900 är högre än, mindre än 0. Negativ 3900 är mindre än 0.